Klart. Ett. Två. Kör. Då blir väg i kvällens andra lopp. Bra start från nummer två. Wings of Craziness Ås i andra spår. Här kommer längre ut nummer tre. Jasmine Band till ledningen. Tre. Jasmine Band tar ledningen. Galopp för nummer sex. Nandino Ås. Galopp även i och Don't Take It Easy i starten. Ledningen nummer tre. Jasmine Band följde bakom av två. Wings of Craziness Ås som trea följer fyra. Off the Hook Genius. I spåren avancerar favoriten 5 Wisdom Teacher. Så kommer vi att tredje spår när vi går ur den första svängen. Närmar oss första 500 metrarna. 3 Jasmine Band öppnar halvvarvet på 21,3. Då galopperar nummer 5 Wisdom Teacher. Fram först i andra spår då nummer 4 Off the Hook Genius. I andra utvändigt har vi 8 Tartarus Face. I rygg på ledare nummer 6. I rygg på ledaren ska det vara nummer 2, Wings of Craziness Ås. Dessa fyra, en bit för de övriga när vi ska ut på den sista bortre. Efter en lucka som femte häst har vi återkommande 5 Wisdom Teacher, favoriten. Upp mot 1000 meters passeringen nummer 3, Jasmine Band i ledningen har 4, Off the Hook Genius på utsidan. Varvet gick på 18,2. Där bakom följer, då galopperar 4 Off the Hook Genius som tvåa då, nummer 8 Tartarus Face. Som trea nummer 2 Wings of Craziness Ås. Dessa tre en bit för de övriga med 400 meter kvar. Där framme leder 3 Jasmine Band. Har ett par längder till andra hästen, 8 Tartarus Face. Sedan nummer 2 Wings of Craziness Ås. Ut i andra spår då nummer 8 Tartarus Face. Men det är 3 Jasmine Band som leder med 200 meter till in. Klart. Ett. Två. Kör. Då blir väg i kvällens andra lopp. Bra start från nummer 2 Wings of Craziness Ås i andra spår. Här kommer längre ut nummer 3 Jasmine Band till ledningen. 3 Jasmine Band tar ledningen. Galopp för nummer 6 Nandino Ås. Galopp även 9 Don't Take It Easy i starten. I ledningen nummer 3 Jasmine Band följde bakom av 2 Wings of Craziness Ås. Som 3 följer 4 Off the Hook Genius. I spåren avancerar favoriten 5 Wisdom Teacher. Så kommer vi att tredje spår när vi går ur den första svängen. Närmar oss första 500 metrarna. 3 Jasmine Band öppnar halvvarvet på 21,3. Då galopperar nummer 5 Wisdom Teacher. Fram först i andra spår då nummer 4 Off the Hook Genius. I andra utvändigt har vi 8 Tartarus Face. I rygg på ledare nummer 6. I rygg på ledaren ska det vara nummer 2 Wings of Craziness Ås. Dessa fyra en bit för de övriga när vi ska ut på den sista bortre. Efter en lucka som femte häst har vi återkommande 5 Wisdom Teacher, favoriten. Upp mot 1000 meters passeringen nummer 3 Jasmine Band i ledningen har 4 Off the Hook Genius på utsidan. Varvet gick på 18,2. Där bakom följer, då galopperar 4 Off the Hook Genius som tvåa då nummer 8 Tartarus Face. Som trea nummer 2 Wings of Craziness Ås. Dessa tre en bit för de övriga med 400 meter kvar. Där framme leder 3 Jasmine Band. Har ett par längder till andra hästen 8 Tartarus Face. Sedan nummer 2 Wings of Craziness Ås. Ut i andra spår då nummer 8 Tartarus Face. Men det är 3 Jasmine Band som leder med 200 meter till linjen följd av 8 Tartarus Face. Här kommer invändigt 2 Wings of Craziness Ås. Det är nummer 2 Wings of Craziness Ås som har den bästa farten som det ser ut med 50 meter kvar. Mot mål 2 Wings of Craziness Ås. Diskvalificerade hästar, nummer 4 Off the Hook Genius och nummer 5 Wisdom Teacher.